Ja, tjenare, nu håller jag på med den här igen. Det var ju tips här då. Jag gav ju de här tre alternativen. Teddy 740 trodde stenhårt på att det blir för mycket avgaser i huven. Och när jag kollar på den här så läcker den rätt mycket. Så att jag har moddat lite. Tada! Här bara, rätt ut nu. Så tar vi ett hål i huven här. Så jag har pluggat den gamla pipan. Jag svetsar ihop lite hjälpligt här. Lite läckor. Så tänker jag att oavsett om det är snö under någonting, då kommer alltid komma ut. Bara för att göra han som tipsade om det här glad, så kör vi en mod med det här också. Det här blir nog inte permanent, men så, vi testar.